Stop standing. You have located a bomb. Hopping, hopping! Oh, Dieu! Comment ma fille, elle peut... Elle est au trap, hein? Oh, fille. Ça, c'est un 4-coin. Oh, du, d'ailleurs, nous sommes. Fan. Kan jag vara att den är till vänster och kan jag att den är inte höjre och det är ingen till höjre. Då är den ner. Den är till vänster ner liksom. Till vänster ner. Där är, där är. Och bara stå där, bara stå där. Uff, då är det för god ass. Ja, där är han. Åh, det är kvot. Nej, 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 n